dauert noch. Vanliga trevningar där plus. Håller du undan, Susanne? Ja. Håller du undan? Bra, Johan! Var han är från helt av varor och vi... Halmara. Ja.
Bra Maria! Jag tror jag åker bort.
Ja, det är bra jobbat. Det är bra. Det är riktigt bra. Jättebra. Ja, vad kan du göra nu? På vänster vi höjer. Konstigt. Här kommer en bra. Det är bra, Johan. Riktigt bra, riktigt bra. Bra jobbat. Det är bra. Ja, bra jobbat. Heja på. Det är bra. Kämpa på. Ja, det är bra. Det är bra. Thank you.
Det är bra. Kämpa på. Bra Maria. Det är bra jobbat. Ja, det är fint. Bra. Bra jobbat! Bra jobbat Magnus! Det är ju jättebra! Det är bra. Heja på. Bra jobbat. Fint, fint. Det är bra jobbat. Härligt. Det är bra. Det är bra Per. Det går bra. Ja, det är fint. Hej Lasse. Ja. Det är bra att jobba på nu. Ja, det går fint. Ja, det är härligt. Det är bra.
Det är bra. Heja på. Det är bra. Det är bra jobbat. Fint. Det är bra. Heja på. Det är bra kämpat. Fint. Ja, det är bra. Heja på. Det är bra. Heja på. Nej men tjenare, tjenare. Ah, ingen fara. Det är bra. Blockera vägarna här. Vad sa du? Ja då. Johan springer riktigt bra. Det var trea här. Oj. Ja. Och sen är en AIK där som leder rätt så kraftigt. Ja, det är bra jobbat. Härligt. Heja på. Det är bra jobbat. Heja på. Det är bra. Fint jobbat. Det är bra. Härligt.
Ja, det är bra. Har du plockat blommor? Klockan 11, 20, 25. Ja, det är 13 ungefär. 1 och 13. Det är bra. Bra jobbat. Fint. Ja, det är bra jobbat. Det är bra. Härligt. Ja, nu kommer ledaren här. Ja, härligt jobbat. Bra. Fint. Ja, det är bra. Det känns att jag sprang i morgon för 2 dagar sedan. Alltså, oj då. Ja, det är bra jobbat. Här. Skönt att det är lite mulet nu. Ja, det är bra jobbat. Fint, fint. Ja, det är bra. God trea. Det är bra. Det är fyra, va? Ja. Ja, 1,33 ungefär. Jaha. Jättebra. Tack. Det är bra. Fyra är du. Fjärde plats. Det är bra kämpat, Johan. Vill du ta något att dricka? Ja. Det är bra. Ja, bra.
Ja, bra. Det är bra, fint jobbat. Bra jobbat på EG2. Johan är lite slut, han går här nere. Ja, det är bra grabbar. Fint, fint. Bra jobbat. Det är bra, bra. Fint, fint. Bra, bra. Fint, fint. Det är bra. Det är bra. Heja på. Ja, det är bra jobbat. Fint. Ja, det är bra. Bra jobbat, Filemang. Ja, det är bra. 1,57 ungefär nu.
Ja, det är bra jobbat. Filemang. Det är bra, Per. 2 minuter, 2 timmar ungefär. Snabbt. Det är bra. Heja på. Det är bra, grabbar. Härligt. Det är bara... Ja, det är bara att trampa. Ja, det är bra. Heja. Ja, det är bra kämpat. Bra. Det är bra. Det är bra. Heja, heja. Heja på. Bra, bra. Bra, bra. Heja på. Ja, det är bra. Heja på. Ja, en maraton. Hur långt då? En maraton, 4,2 mil. Ja, men vilken sträcka är det de kör här? Det är runt sjön. Det är runt sjön? Ja, 3 varv. Är det så åka här nu? Ja då. Vi borde störda av motorcyklar och traktorer här, men det var ledaren som kom där och springer mot mål i överlägsen stil.
Ja, det är bra jobbat i värmen. Fint. Det är bra. Filemang. Heja på. Det är bra jobbat. 2.16 har ni varit ute. Det är 2.19 ungefär nu. Ja, lycka till nu. Ja, då har vi tvåan här. Det är bra jobbat. Fint. Nej, 2.27. Bra. Får jag lugna dig, vad är det? Ja. Ja, det är fint. Jobba på nu. Ja, det är bra. Heja på. Ja, det är bra. Ja, bra jobbat. Fint. Bra. Heja på. Ja, det är bra kämpat. Härligt. Jobba på. Ja, det
är bra jobbat. Det är bra. Heja på. Jag åkte till en bekant i Östersjö då, och så sa jag åker istället för att stå. Jag tänkte stå och åka en dit och så se en lite och så åka. Ja, just det. Ja, det är bra. Är det någon som har brutit? Kämpa på. Sista man. Det får man bli lite så här, det är så svårt att veta hur bra hur fort det går liksom, hur fort de springer. Ja. Han låg efter Anders då hade, för jag frågade honom, men jag vet inte, men han var ju bakom honom i alla fall. Ja. Det är bra. Heja på. Det är lite väl häftigt det här. Kan man ju undra. Ja. Ja, bra. Fint. Resten kvar. Har Johan brutit eller? Ja, det lät som på Maria. Ja. Han var helt slut här. Ja, såg att han sa att han inte var någon bra. Bra Maria! Hej och hå. Bröt Johan tror du eller? Ja, det tror jag. Ja, det är bra. Fint jobbat. Det är bra. Då är det bara sista kvar. Det är bra. Fint jobbat. Bra jobb. Här är jag på sista. Det är bra. Lycka till sista biten. Ja.
Ja, det är bra jobbat. Nu är det bara resten kvar. 8 kvar. Bra. Ja, det är bra. Bra jobbat. Ja, det är bra. Filemang. Jag behöver kolla för benen. Ja. Ja, det är bra. Jobba sista nu. Bra. Ja, det är bra. Jobba sista nu. Det är bra. Ja, det är bra. Nu är det bara sista kvar. Kom igen. Bra, bra. Bra jobbat. Nu är det bara resten kvar. Ja, det är bra. Resten kvar bara. Lycka till nu. Ja, det är bra. Bra jobbat. Alltså, fan. Ja, det gäller kvavt. Ja. Nu är bara 8 kvar. Lycka till! Ja, det är bra Per. Nu är det nog med vind tillbaka. Ja. Ja då. Det är slitet.
Tjena Lasse. Han tar det lite. Lycka till sista. Bra, lycka till sista biten. Ja, det är bra. Bara sista biten kvar. Lycka till. Det är bra. Lycka till sista biten. Ja, bra. Lycka till nu sista biten. Det är bra, lycka till sista. Ja, det är bra. Lycka till sista. Det är bra. Ja, det är bra. Ja. Det är bara en liten bit kvar. Det är bra. Lycka till sista nu. Det är bra. Kom igen nu sista. Ja, det är bra. Lycka till nu sista biten.
Ja, det är bra. Lycka till nu sista biten. Ja, det är bra jobbat. Lycka till sista biten nu. Lycka till nu sista biten här nu. Det är 4.05 nu. Springtiden då? 4.20? Nej, 4.12. Det är bra. Lycka till sista biten. Tack ska du ha. Det är bra. Lycka. 8-20 meter kvar. Ja. Denna skog, vad är du? Vi saknar det. Ja, lycka till nu sista. Ja, det är bra jobbat. Tack för den här gången. Tack ska ni ha själva. Lycka till sista biten nu. Hoppas den blir mer vind. Ja, det är bra. Lycka till nu sista. Hoppas det blir med vind. Ja, då kommer sista löparen på Vibe Marathon 2014 här och ska löpa 8 km till. Ja, det är bra jobbat. Ja, fantastiskt. Lycka till sista. Ja. Nu är det slut. Nu drar jag. Tack så mycket själv.